Hilmer Lannhard var en av grundarna av Hademo hembygdsförening och blev vid starten 1949 föreningens första ordförande. Han medverkade aktivt för att hembygdsföreningen fick en egen hembygdsgård, tiden som är från 1700-talet och därtill bygdens enda kvarvarande gård med loftgång. Hilmer var också en av dem som räddade bygdens första skola från rivning och han lämnade åtskilliga föremål till det skolmuseum som då bildades. 1984 blev han kulturpristagare. Hilmer Landhard var en driftig man som även sålde ostkakor över hela landet tillverkade av en mejerit i Brändåsen. Redan 1938 startade Hilmer Landhard en minkfarm i Skyberga, hademå och drev den fram till 1976 då den övertogs av sönerna. Minkfarmen lades ner 2016, delvis på grund av att den vid ett flertal tillfällen utsattes för vandalism av djurrättsaktivister.